mystiska rörelsen, gerillarörelsen, som kallas för EPP. Därför man vet väldigt lite om dem. Det är en grupp som ursprungligen har sina röster inom kristna grupper från befrielseteologin, som har blivit radikaliserade. Och de är aktiva i norra Paraguay. De har gjort några aktioner och även kidnappningar. Det sägs att de har väldigt långa kontakter med FARC i Colombia, och det påminner en del om deras sätt att agera. Men jag tror inte att de spelar en så stor roll i Paraguay. Det har de inte gjort hittills. Personligen så tror jag inte heller att de kommer att bli mer betydelsefulla i framtiden. Men det kan man inte veta förstås. Jag undrade just när du pratade om att de här bondrörelserna var inflytelserika. Att de, och jag tänkte bara på vilket sätt tar det sig uttryck, deras inflytelse? Alltså, den här bondrörelsen i Paraguay, det är ju en sån där typfall av de här nya sociala rörelser som man pratar om i Latinamerika, så att säga. Där man, det är ett annat sätt att bedriva politik, så att säga. Inte genom de traditionella politiska partierna, utan det handlar om mycket mer autonoma organisationer. Så det finns alltså, den största gruppen till exempel, den har en väldigt utpräglad vänsterideologi, men den har inte organiserat som politisk parti, och de har från början, som jag sa, varit stödkritisk logo, men sen så småningom tog avstånd i och med att den inte har blivit några förändringar. Jag tror inte att deras ståndpunkter har förändrats. Jag tror att det kommer att bli fortsatta konflikter i Paraguay, i och med att de här grundläggande problemen fortfarande kommer att existera. Framförallt det här med sojaproduktionen, det är något som jag inte har tagit upp det, men det här med att Paraguay har blivit den fjärde största produktören av sojabönor, det har inneburit att alltså jordägande strukturen i Paraguay håller på att omvandlas i en rask takt. I och med att den här typen av produktionen, den kan man bara göra storskalig, eftersom man använder av genmodifierade bönor som man måste besprutta kraftigt. Och den här besprutningen är något som man gör med hjälp av små flygplan. Och det är omöjligt att ha små jordegendomar där man har sojaodlingar, eftersom det kommer en flygplan och besprutar en väldigt stor area. Så det som händer är att de små jordplattar av små fattiga bönder som finns bredvid de här stora jordändringarna, antingen så flyttar de, eftersom många av dem har blivit besprutta, och det finns massor av fall av barn som föds utan armar och sånt där. Eller så köps de upp, eller så radikaliseras de ännu mer. Så det finns stora förändringar inom jordbruket i Paraguay, och det är det som är grunden för den här radikaliteten i den här underrörelsen. Men de har inte organiserat sig i politisk partiform, utan i de här rörelsen som är väldigt politiska, så att säga. Du sa att nästan alla pratar bara ni. Är det någonting som har gjort bland ungdomen också? Är det så att man använder båda språken i skolorna? Alltså, nu är Paraguay officiellt tvåspråkigt, så att säga. Det är guaraní och spanska, och nu undervisar man på guaraní, och så guaraní står i undervisningsschemat, så att säga. Så det är något som jag tror att det håller på att förstärkas, inte förminskas. Och som sagt, alltså alla pratar guaraní, eller så och minst så har du inte problem för att kunna förstå det. En fråga som fortsätter i någon av de här frågan om vad som sker nu. Som du ser den lakoniska ordningen återställd. Samt så är det en ordning.
vissa bil. Mm. Så det där på en otillbeten och så vidare. Ja. Och då är frågan vilka typer av utlopp kan missnöja utlopp. Nu har ju liberal-vänsteralliansen fallit samman. Samtidigt som nämnde Lino Vedo som drog som ju en av en högpublik och en av sagt Visst, jag håller med dig absolut, därför att alltså, ordningen är återställd i den meningen att all makt så att säga vilar i Colorado-partiets händer i princip nu så att säga. Och det var ju samma sak som under Strössner till, men den stora skillnaden är att nu är det inte längre en diktatur så att säga. Och därför är det visst, det är alltså den kruttduk som man sitter på där så att säga. Det är ordningen på ytan, men under ytan så klart sig. Alltså alla dessa stora problem som är olösta. Och det bara därför att det kommer att fortsätta. Men vad som kommer att hända, det är väldigt svårt att förutsäga. Bara en följdfråga här utan du har andra paralleller. På ytan verkar så tycks ju en parallell just här, ett parti som haft ett mycket långt maktinnehav från samband med staten, sen försvinner från makten och sen kommer att ta pengar. Jag tänker på frihet. Men när det gäller att det är rin och kommer tillbaka så är det ju en väldigt tydlig reformagenda. Men det finns inget sådant uppenbarligen i Colorado-partiet att man kan försöka reformera landet. Alltså om man tänker på det här presidenten, alltså Rafi Karp och så, vem han är och hans historia, det är väldigt tveksamt. Alltså under hela kampanjen så att säga, så han var ju känd redan innan, men under kampanjen till exempel så kritiserade den andra, eller kritiserade anklagade den andra, tog upp saker från hans förflutna så att säga. Han har suttit under Strössner tid i fängelse, men inte för att han var en politisk oppositör, utan för att han hade dubiösa affärer så att säga, valutaaffärer framförallt. Men sen äger han en bank, och den här banken har blivit med det här, det amerikanska DEA, alltså det här kontoret som bekämpar narkotika, den har så att säga undersökt kopplingen mellan den här banken och svarta pengar som kommer från narkotikahandeln så att säga. Det är en sak, och sen han har också blivit, han är fortfarande tror jag han har varit anklagad i någon domstol i Brasilien, eftersom han man säger ju att hans rikedom kommer väldigt mycket från det här med narkotika, men man nämner också det här med smuggling, kontraband, framförallt när det gäller cigaretter. Så han har blivit anklagad, han måste försvara sig i Brasilien för det här. Så visst, det kan hända, det blir en annorlunda typ av Colorado politik. Men han verkar inte vara den mest lämpliga ledare för att göra det. Jag tror inte att det kommer att bli samma sak som vi. No se siente muy bien, pero estamos hablando de la influencia de los de países como Brasil y Argentina en ciertos partidos políticos, por ejemplo del Partido Colorado, creo que fue con Argentina. Colorado Brasil. Brasil. Pronto, ¿cómo se da esta influencia? ¿Cómo, de qué manera se da la influencia? ¿Cuál es, si puedes hablar un poco más sobre esa, sobre ese aspecto? Also,
Jag svarade på också. Så vad jag såg, det var alltså de här två traditionella partierna, de kommer som resultat av det här kriget mellan 1865-70, då Paraguay praktiskt taget nästan utplånades. Efter det så kommer de här politiska flyktingarna från Paraguay som var i Argentina och Brasilien, men de kommer tillbaka och bildar de här partierna, och de har det här inflytande från dessa respektiva länder, så att säga. Och Paraguay, till exempel i Brasiliens fall, så har Brasilien alltid agerat väldigt pragmatiskt, till och med innan Lugo valdes, till exempel. När Lugo valdes så hade han ett väldigt bra förhållande med alla de andra länderna i Mercosur, med Lula och Kirchner och så vidare. Mm. Men innan valet, och när det inte alls var klart att Lugo skulle kunna vinna, så åtminstone i Paraguay så var alla övertygade om att Brasiliens kandidat, det var det här Oviedo, Lino Oviedo, det här högerpopulisten, kuppmakaren. Så för Brasilien, så att säga, det är en väldigt pragmatisk situation. Det var Lula som satt i makten. Mm. Men man kunde mycket väl tänka sig att ha väldigt goda förhållanden om Lino Oviedo kom till makten. Och Lino Oviedo har varit i Brasilien många gånger. Så det är en traditionell band, så att säga, mellan de här partierna. Och de här liberala partiet, den hämtar inspiration väldigt mycket från det här radikalpartiet i Argentina och i Hipólito de Yrigoyen och alla de andra från början av 1900-talet. Varför tror du att han ville bli president fram som han blev? Horacio Cartes? Ja. Det är svårt att svara. Har han hållit på med politik länge? Nej, inte alls. Han till och med, det står på alla tidningar att han säger att det här var faktiskt första gången i hans liv som han röstade, när han blir vald president. Så nej, han får inte alls syssla med politik. Men han har gjort lite av en kommentarier inom Corona partiet, därför att jag tror att han gick in i partiet 2010. Men det kanske är någon ny typ av politiker som håller på att växa fram, så att säga. Det spelar roll, det är ju det här med pengar, så att säga. Han är en av de rikaste männen i Paraguay, och han manövrerade åt, eller kom överens med de andra politikerna inom, eller den andra fraktionen inom Colorado partiet, så att han så småningom blev den officiella kandidaten. Men han har, så att säga, ekonomiska muskler för att kunna göra det och för att göra propaganda och så vidare. Och så vidare. Men varför? Det kan ju inte svara på varför han vill bli president. Varför ville Piñera i Chile bli president? En av de rikaste männen i Latinamerika. Det vet jag inte. Kanske för att njuta lite av immunitet som han gjorde under några år. Ja. Jo, men man har ju jämfört nu Cartes med Berlusconi. Men det är inte bara det är Cartes och det är Berlusconi och det är Piñera, det är många presidenter i Latinamerika som är miljonärer, så att säga. Kanske vi snart har Carlos Slim som president i Mexiko. Nej? Tengo una pregunta respecto, perdón que sea extraño. Yo leí que para que este hombre pudiera estar en las listas del partido, pertenecer al partido, cambiaron los estatutos del partido hace no tanto tiempo, del Colorado. Lo que no entiendo es, o no, bueno, porque no conozco muy bien, es por qué el partido se ha prestado a acoger a este hombre. ¿Cuál es la relación? ¿Qué es lo que gana el Partido Colorado aceptando a este hombre y poniéndolo como candidato a la presidencia? Porque si no es político, si está imputado por delitos y de todas formas el Partido Colorado es un partido fuerte en Paraguay. Det respondo en sueco. Sí. Jag vet inte om alla förstod frågan, men vad hon undrar är om varför de andra inom Colorado-partiet var med och välja honom som kandidat inför valet. Om han är korrupt eller om han är anklagad för det ena och för den. För det första så skulle jag säga att det här med att vara korrupt eller anklagad för det ena och det andra, det är inte någon undantag, så att säga.
många politiker i Paraguay står i samma situation. Till exempel nuvarande president förfarande Federico Franco, liberal, han som var vicepresident till Lugo, han under, det var lite mindre än ett år som han satt som president nu. Under den här perioden så kom det, att bli massor med skandaler om hur man använder statens pengar, så att säga, för privata ändamål. Från till exempel faktum att jag tror att han har suttit bara en månad eller så, och så gifte sig hans son, och så hade man en enorm fest inom regeringspalatset. Man pratar om det kostar, jag vet inte hur många miljoner dollar, 500 miljoner personer och så vidare. Det var staten som betalade, eller man säger det var staten som gjorde det. Det här alliansen mellan liberalerna och det här UNAC som kom till just innan valet, så att säga, det var också en annan skandal, eftersom man spekulerade, det stod i tidningar, att det här hade gått till så att en institution i Paraguay som är den som ska sköta det här med jordreformen, som egentligen inte sker, men ändå det finns som institution, att den har köpt en viss jordegendom för att delas så småningom till småbönderna. Men den som ägde det här stora egendomen, det var en som var släkting till Oviedo, och man spekulerade då att det här var betalningen för den här politiska alliansen. Och återigen, det är ju staten som betalar. Så det här med att han är korrupt är redan klagat för, det med det andra, han är inte ensam i den situationen. Varför kan han bli ändå vald att representera Colorado partiet? Jag antar att det beror på att partiet övertygades om att han kunde vinna, helt enkelt. Men med många fraktioner inom partiet. Kort, eftersom egentligen den hamnar utanför det här politiska diskussionen på makroplanet. Nej, alltså vad jag höll på med, det var en undersökning om gatubarnen i Asunción. Och framförallt det som jag var intresserad av är att veta vad som händer med gatubarnen efter gatutiden, så att säga. Därför att de växer ju, alltså. Åtminstone så blir de inte gatubarn längre, utan det blir vuxna gatupersoner eller så. Så det som jag var ute efter, det var att kolla vad som har hänt med dem, framförallt eftersom det finns en väldigt utbredd tanken om att det här med att befinna sig på gatan och vara gatubarn, det är inköpsporten till kriminaliteten, så att säga, så att alla gatubarn blir så småningom kriminella. Men egentligen det är tantalande. Det finns nästan ingenting som man har gjort, forskat om vad som händer med dem. Det finns förstås fall, men inte några tydliga svar om vad som händer med dem efter den här perioden. Så det är det som jag håller på i Asunción. Sin embargo, cuando queda ahora en la política, no, pues el apoyo continúa.
Alltså då, det är två frågor egentligen som du som undrar. Alltså den ena är vilken är Logos politiska ställningstagande idag, och den andra har att göra med stödet som han fick från ordförandet. Är det det du menar? Eller? Okej. Jo, när det gäller det här Logos politiska ställningstagande idag, så tror jag inte att det har ändrats. Och när man läser till exempel Aníbal Carrillo, hette presidentkandidaten som representerar Logos politiska grupperingar, så att säga. Han, när man läser i intervjun, han ger en bild av Logo-regeringens period som är väldigt idealiserad. Man pratar verkligen som om förändringen hade börjat, så att säga. Att det här med att man skulle förändra landet började och tog fart under Logo. Någonting som jag tror att det inte stämmer helt enkelt. Det var väldigt lite som de kunde göra. Eller som de var villiga att göra, så att säga. Så du nämnde det här också, att om det kunde vara så att Logo och de här rörelserna, sociala rörelserna, om de kunde bilda tillsammans någon typ av politisk front. Jag är mycket tveksam. Jag tror att det finns en ganska stor desillusion bland de här rörelserna. De var redan skeptiska innan dess, i och med att de har en väldigt stark vänsterdiskurs, så att säga, extra parlamentarisk. Men de gick med och ställde kritiskt Logo. Och efter Logos avvid makten, jag tror att de är ännu mer skeptiska nu. Frågan kanske som man kunde ställa sig är om det här skepticism går så långt som att stödja den här gerillagruppen till exempel. Men det tror jag inte. Men det vet jag inte. Och när det gäller alltså stödet som Logo fick från Mercosur, från de andra presidenten, den tror jag inte det har ändrats, så att säga. De stödde honom under hans tid vid makten, och när han avsattes, det var ju samma sak och så vidare. Så det tror jag inte det har blivit några förändringar. Om vi inte har några mer frågor där, så stort tack till er.